Mina kära bröder och systrar, den första läsningen idag är en stark påminnelse för oss om vad det betyder att vara trogna Jesu Kristi lärjungar. I den tiden då Guds folk, Israels folk, blev fångar, slavar i ett främmande land. De ville tvinga dem. Kungen ville att alla skulle tvingas att kasta bort sin religion, sin tro och offra till sina avgudar. Men vi ser den här mannen. Vi ser Mattathias. Hur han stod på sin tro. Trohet mot tron betyder att man ska inte acceptera något eller någons råd. Om du skulle komma fram och göra som andra har gjort, så är det så att du och dina söner ska få silver och guld och allting. Bara att kungen ska tro att ni har lidit honom. Och han sa aldrig i livet: jag kan inte förfalska min integritet. Jag kan inte ljuga för mig själv. Jag kan inte neka min tro. Och när någon kom fram för att visa honom att vad du säger är gammaldags religion, gammaldags tro. Nu har vi någonting modernt. Alla religioner är samma sak. Vi kan göra det. Mattathias var så arg att han dödade mannen och sprang därifrån. Jag rekommenderar inte att man ska döda någon. Men att man ska stå fast i sin tro. Att man ska säga nej. Även om det betyder att man ska lida mycket. Även om man måste lida martyrdöd. Det betyder att vittnesbördet kommer först. Att vi får inte neka Gud, även om vi måste dö. Israels folk sen nekade Gud. Och när Jesus kom, när frälsningen kom till Jerusalem, när frälsaren var född mitt ibland dem, när Guds son som blev en människa kom till dem, de kände inte igen honom. Som Johannes skrev, han kom till sitt eget, men sitt eget tog inte emot honom. Men av de som tog emot honom gav han makten att bli Guds barn. Jesus kom till sitt eget, men de nekade honom. Och när han kom nära Jerusalem, jag bad i ett kapell. Det finns ett kapell som heter Torarnas kapell. Ovanpå staden, på berget. Om du står där utanför kapellet så ser du hela staden. Det var i denna plats, nu i kapellet, där man tänker på Jesus när han gröt över Jerusalem. När jag bad i detta kapell tänkte jag också på Guds folk. Tänkte jag också på kristna. Hur vi nekar Gud och accepterar mänskliga ideologier. Hur skulle Jesus reagera när han tittar på oss idag? Skulle han inte gråta igen? När Jesus tittar, att vi accepterar, att vi är tysta, vi tiger när vi skulle tala. Vi nekar Gud när vi skulle vittna om honom. Vi vill att
folk ska acceptera oss. Vi söker popularitet istället för att söka trohet. Skulle Jesus inte gråta när han ser oss? Vad har hänt? Ibland när man tittar på organisationer som heter kyrkor, skulle Jesus inte gråta? Skulle Jesus inte gråta när han ser att 2 män och 2 kvinnor går och gifta sig framför ett altare? Och vad tror ni? Vi argumenterar. Vi använder sådana fina ord som mänskliga rättigheter. Och vi glömmer att Gud har lag. Vi glömmer att Jesus grät över Jerusalem. Och att Jesus ska gråta igen om han tittar på oss, vad vi gör. Vad har hänt oss? Varför glömmer vi? Och när någon säger, nej, jag är en kristen. Jag är en kristen. Jag ska inte göra det. Det strider mot Guds lag. Någon annan kristen passerar honom. Jag är också en kristen, men det spelar ingen roll. Vi lever på moderna tiden. Jesus skulle gråta igen. Men i den här gången inte över Jerusalem, utan vår egen stad.